kyligt idag, va? Tyst, då blir allting okej. Bara tyst. Jag kommer inte att skada dig. Ja, så man kan tro på det. Jag ska bara döda dig. Du sa vadå? Det är lugnt. Han bitti är död. Hur ska jag komma ut härifrån? Ah, jag måste pinka! Jag kanske ska ta nyckeln först eller sen. Kan det inte finnas någon toa här någonstans? Nyckel! Jag får bara... Men vad vi... Jag behöver ingen nyckel. Låsen sitter ju på insidan. Kom, jag glömde det. Vill ni veta hur det går sen? Prenumerera och titta vidare.